På onsdagen den 31 augusti fyller nämligen prins Carl Philips och prinsessan Sofias mellanbarn, prins Gabriel, 5 år. Prinsen är hertig av Dalarna. Han döptes i Drottningholms slottskyrka den 1 december 2017. Gabriel och hans 2 syskon, Alexander och Julian, ingår sedan 2019 inte längre i det officiella svenska kungahuset. Det var i oktober 2019 som kungen meddelade sitt beslut att minska på kungahuset. Carl Philips barn och Madeleines barn kommer inte längre ingå i kungahuset. HM-konungen har beslutat om förändringar i det kungahuset. Syftet med dessa förändringar är att klargöra vilka personer inom den kungafamiljen som kan förväntas ta sig anspråk för sådana officiella uppdrag som åligger statschefen eller anknyter till statschefsämbetet, skrev hovet då i ett pressmeddelande. Däremot är barnen förstås fortfarande en del av kungafamiljen. På onsdagen firas prins Gabriel av familjen och i samband med 5-årsdagen har stolta föräldrarna prins Carl Philip och prinsessan Sofia uppmärksammat sonen via Instagram. Idag firar vi vår fina och ödmjuka Gabriel på 5-årsdagen, skriver Sofia och Carl Philip via sin Instagram-sida @prinsparet. Thank you.